Ante! Bra Junias, kom igen! Gard, bra! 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 Kom igen Andreas! Kom igen Andreas, raka sparkar, raka sparkar! Bra Ante! Bra Ante! Raka sparkar, där Bra ja. Junias! Bra! Så ja. Bra! Svep där! Bra Junias! Kom igen Andreas! Hej! Säkrast kort. Kom igen Ante, det är bara 1 minut kvar. Kom igen, jobba, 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 jobba! Bra Junias! Nej, nu har jag trött. Säkert nu Junias! Säkert! Vi hämtar bomull. Inte mycket kvar, kom igen! Var det sista? Säkert nu Junias! Bra! Upp med garden Junias! Bra Junias! Upp med garden Junias nu! Sista! Andreas, kom igen nu, sista, sparka, sparka, sparka! Bra Junias, gard!